Hej, jag heter Nuri Kino och jag representerar en människorättsorganisation som heter A Demand for Action, ATFA. Jag och alla mina kollegor runt om i världen är självklart oerhört tacksamma för denna nominering. Men jag hade helst velat att det inte hade behövt bli så. Att det inte fanns den etnoreligiösa rensningen och det folkmord som pågår i Syrien och Irak. Men än en gång, tack och fortsätt kampen för världen och för medmänskligheten.